Ja, kära vänner. Allt fler ser ett märkligt mönster i de signalvärden som de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna producerar. Därför är det dags att hålla ett litet kväde i saken i folkbildningens tecken här i Skandinavien. Vi skriver den 12 maj 2021. Och då är det dags för ett litet onsdagsmys. Ja, det är mysigt. Och som sagt, som vanligt börjar vi med att tacka för ert bistånd och för ert stöd genom att följa den här kanalen, genom att be era vänner göra detsamma, genom gåvor och swish på Swish och Patreon. Och ja, att ni som vanligt fördjupar er i ämnena, det är det här handlar om. Och samt att ni följer Telegramtjänsten så ni får en överblick över det här. Ja, det är ju rätt så mycket som händer kan man säga. Det har väl noga räknat aldrig varit mer. Och man får kalla det för rätt speciellt när stacklet är draget som det är. Och det kommer vi tillbaka till återkommande under det här myset. Det har ju en märklig tendens för oss skandinaver att på något vis handla om vår del av världen även när det gäller de geopolitiska utvecklingsförlopp som har förevarit. Det verkar på något vis som att de senaste 100 åren på något märkligt vis har präglats av särskilda intressen. Inte i någon ringa omfattning heller, utan i något helt ofattbart. Något helt ofattbart. Det här är en gammal historia, så vi kan ju ta rygg på kineserna om inte annat på det. Och det är fler som har upptäckt de här sakerna. Det finns mycket saker som vi ser nu, så är det ju. Men det är också så att det finns många saker som vi faktiskt inte har en aning om. Man kan ta till exempel en sån sak som kung Idris i Libyen. Han var i farten till 1969 när Muammar Gaddafi gjorde militärkupp. Och det här var ju lite speciellt. En av de första sakerna som Gaddafi gjorde, det var att så se till att de här slavmarknaderna som Idris höll sig med, de fick upphöra helt enkelt. Det tog han bort. Ja, men det var inte det som var det märkliga, utan det märkliga var att det var väldigt mycket europeiska barn som såldes på de här slavmarknaderna. De kom ju från Europa då alltså. Fan, de var europeiska. Så måste det ha varit. Men nu gick det där till? För det var ju storskaligt. Hur kan det här gå till? Och det är väl en del olika härver kring det här. Men en av dem skulle man, som man i alla fall skulle, inte kan utesluta direkt. Det handlar ju om barnhemsbarn. För de saknar ju ingen på det sättet. Till exempel. Och ja, som av en händelse så är det här kopplat till underrättelsetjänster. Och annat i vanlig ordning. Och det handlar om hållhakar. Vi ser exemplet med Jeffrey Epstein och Ghislaine Maxwell. Deras kopplingar till Sverige är ju vad de är. De finns även kopplade in i Norge och Danmark. Det kan vara en tillfällighet. Det här handlar om opinionsbildning. Det här handlar om optiken. Det här handlar om att sminka grisen. Det handlar om att få ett tillräckligt opinionsunderlag för att kunna genomföra det man har föresatt sig att göra. Nu har man tappat problemformuleringsinitiativet i de här sammanhangen. Och det har man gjort sedan en bra tid tillbaka. Det här har varit planerat länge. Många decennier till och med. Och
ja, man kan väl i stort sett misstänka att någonstans i början på 60-talet så var ju så att säga den här planen, ja, långsiktigt fastställd i vart fall. Och sen måste så att säga detaljerna i det här utarbetas längs vägen. Och vi står inför någonting helt omvälvande i det här. Det är mycket saker som måste ske. Och därför måste det också få ta en viss tid. Det går inte bara att riva allt på minuten, för då blir det kaos. Om inte underlaget i opinionen är tillräckligt, alltså optiken är tillräcklig hos allmänheten, då blir det kaos. Och det är det ingen som är bekänt av. Ingen är bekänt av det. Och därför måste det ta tid, och det som tar tid, det är den här folkbildningen. Och som vore det en omständighet som ser ut som en tanke, så är det ju faktiskt så att det går ju, ja, det går både väldigt snabbt och inte alls i det här landet. Som sagt, vi har en riktig, så att säga, spetsdel i det här då som förstår väldigt, väldigt mycket. Och sen så har vi någonting annat där man, så att säga, föredrar att klamra sig fast vid sina känslogrundande värderingar. Systemet som sådant är skuldmättat, och det finns inte fler möjliga lösningar att ta till för att hålla liv i det här. Nu måste någonting ske i den ändan i vart fall. Och bankerna är som sagt en gammal faktor i den geopolitiska strategidiskussionen eller ekvationen. Det är hela tiden så att vi har ju fått höra att vi är så bra och duktiga, och vi har haft 200 år fred, och det är väldigt framgångsrikt. Det kan man ju så här med en del facit på bordet konstatera att det vet jag inte om vi ska vara så stolta över, helt enkelt. Att ha varit neutrala så här länge och, så att säga, de globalistintressena i det här landet ändå har försörjt sig på det vis som de har gjort. Det är kanske ingenting man kommer att komma ihåg som någonting särskilt hedervärt. Inte minst ur ett moraliskt perspektiv. Jaha, och vi kan väl börja med en gammal käpphäst hos mig då. Vi kan börja med Arne Ljungqvist, och en fantastiskt fin människa alltså. Oj, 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 oj. Inte inga moraliska tvivelaktigheter där inte. Och vi har ju berättat det här om hur friidrottare och simmare har hamnat på amerikanska universitet enligt en idé som lär ska vara, så att säga, påkallad av Arne Ljungqvist då. Och det kan man ju tycka vad man vill om. Och nu säger Arne så här. Han tycker det är väldigt tillfredsställande att ha fått vara en drivande motor. Och han satt ju tidigare då på Karolinska institutet. Och de vet vi ju då att ja, de finansieras ju någonstans ifrån. Ja, ja, just det. Mm. Och nu ska de ju inrätta en, ja, Arne Ljungqvist-professur. Oj, oj, oj. På KTH. Ja, och vi kan väl bara gissa vad det är för finansiering på den då, om det hinner gå så långt, vill säga. Men det som är snarast troligt är väl att det här landar lite snett i diket innan dess, så att säga. Det här måste ju belysas. Till exempel så är det ju som så att de här laboratorierna som gör dopingtester, de måste ju vara godkända, och där har det ju varit en hel del oegentligheter, skulle man kunna säga, när det gäller den svenska delen. I alla fall så har ju Huddinge-laboratoriet varit avstängt under en bra tid för det här, och det var liksom inte för något allmänt lite slarv sådär bara. Och Ryssland har ju inte varit sådär väldigt förtjusta i det här, helt enkelt. De tycker den här typen av dubbelmoral är väldigt, väldigt oattraktiv, helt enkelt, så. Ja, man kan ju faktiskt sympatisera med den synen på det här. Och nu har Arne varit orolig nästan i 20 år
för genforskningen. Det är som där man håller på med på Umeå universitet, det där med gensaxarna. Alltså. Ja, oroliga för genforskningen kan tänkas börja dribbla med kroppen, inte minst med hjälp av gensaxen, säger Arne. Och det här är ju någonting som hör hemma på Umeå universitet som finansieras av, ja, just det, precis som vanligt. Men Arne, han är övertygad om att vi kommer kunna lösa den här problematiken också om det behövs. Ja, det kan man ju säga. Ja, man kan ju inte säga så här att det här är någonting som har använts av svenskar i några sammanhang kanske. Nej, det har aldrig, nej, det har inte varit något sånt whatsoever. Det gäller ju som att innan de andra får fatt på det så, ja, det är ju inte ens förbjudet då. Och det är ju som sagt så mycket av det här går till i de sammanhangen. Det handlar ju om att ta det som inte är förbjudet ännu. Och Arne, han har varit orolig i nästan 20 år. Jaha. Sen 2000 alltså. I princip. Det var ju konstigt. Det var ju tur att ingen idrottare har kommit på att använda sig av det här då. Det är ju märkligt. Kanske. Ja, det där får man ju naturligtvis tänka till lite på. Och det finns en anledning till att det här kommer nu då i Läkartidningen. Just vid den här tidpunkten i jordens historia då. Eller under jordens historia. Vi har en med gamla historier att dras med. Och vi har konflikten mellan Iran och Saudiarabien. Den har ju varit gammal och den grundar sig på då att de är varsin sida av då islam då, och det är sunnisekteristiska muslimer och det är shia muslimer då, och ja, de här är ju någonstans etablerade, de här rörelserna, av en anledning då, och den behöver inte nödvändigtvis bara innehålla, ja, vad ska vi säga, religiösa faktorer. Det kan vara andra faktorer som har legat bakom att man har skapat de här och drivit och odlat det här, och för att kunna odla den här konflikten. Som sagt, det är den bästa oppositionen är den man kontrollerar själv då. Det är ju lite bra sådär att tänka på kanske nu. Och det här har ju varit den djupa statens verktyg under evärdliga tider, eller alltid helt enkelt. Och det i sin tur innebär ju då att förr eller senare kommer då de här kulissparterna att inse att det är något fel här helt enkelt. Och men kanske för att kunna göra någonting åt det här så måste man ju kanske inse att båda sidor är det då. Och det blir lite känsligt när man ska vara fiender med varandra samtidigt in tills den stund man väljer att agera. Och då ska ju så att säga den här gemensamma fienden helst vara så försvagad så att det inte blir en massa ovälkomna konsekvenser av det här avslöjandet, att man faktiskt begriper det här. Hur som helst, det kan ju bli som det blir när man har tur, alltså att omständigheter kommer till förberedelse. Och de här två länderna, alltså Saudiarabien och Iran, skar bilaterala av de här banden då bilateralt 2016 under skandaler kring avrättad av en shiitisk präst. Lustigt, en riktig symbolvariant alltså. Och man kan väl säga så här, då var ju cirkusen i full gång i Syrien så att säga. Då blåste man ordentligt under grytorna och det var ju så att säga, man får ju lag efter läge då, eller ta vad man har, som Kajsa Warg sa då. Och ja, hur det där var egentligen, det återstår väl att se i bokslutet då. Men Riyads påståenden om Irans inblandning i regionala makters inhemska angelägenheter, inklusive det här saudiska kungariket, då var ju en anledning då. Och hur som helst, Iran håller på med förhandlingar med Saudiarabien för att lösa de frågor som står i vägen för normala förbindelser mellan de två länderna, säger då i alla fall den iranska utrikesministern. Och det kan vi ju säga, så att säga, är anmärkningsvärt milt uttryckt i tiden. Och det är ett stort steg dessutom. Ja, nedtrappningen av spänningarna mellan de två muslimska länderna i persiska golfregionen är i båda nationernas och regionens intresse, säger då den här utrikesministern vidare. Och det är ju
faktiskt lite anmärkningsvärt. Och den djupa staten agerar ju då naturligtvis på de täter eller ur de perspektiv där man fortfarande har en tillräcklig handlingsfrihet. Och det behöver inte nödvändigtvis innebära det här med som händer nu i på Västbanken och Israel. För det ser ut att vara så att säga ett rätt så rakt utspel. Det är nog inte annat än att den som motverkar den djupa staten kontrollerar båda sidorna. För trots allt är det så här att den djupa staten var inte så dum. Så att om den nu kontrollerade Israel som den enligt Benjamin Netanyahu alltid har gjort, så glömde den nog inte bort att se till att ta kontroll över andra sidan. Så Hamas är nog, får nog anse skäligen misstänkta. Blott ur, alltså, om inte annat så ur perspektivet av att den djupa staten agerar för att vinna själv, inte för någon annan part ska vinna. Och med hänsyn taget hur man hanterar frågan med indirekt eld tidigare, så finns det ju ingen som helst anledning att tro något annat än att nu är det här nog faktiskt ett, någon form av en finaldel där nere då, men den måste rimligtvis ha styrning någonstans och koordination någonstans ifrån. Det är inte så att herr underlivsporslin löper i några rännebanor som inte kommer leda till allas bästa, även om det låter så. De har full kontroll. Det här har varit kontrollerat väldigt länge och det är varje spelsteg, eller steg i spelet, varje sekvens är väl avvägd. Man vet precis vad man gör. Helt enkelt. Och man har hållit på med det här väldigt, väldigt länge. Det går så snabbt som det kan gå. Det går inte att köra snabbare. För då blir det en massa effekter som man inte kan kontrollera. Vi har här i Sverige, vi kan bara räkna baklänges på vad folk säger, hur de uttrycker sig, vilka signalvärden det handlar om, vad olika parter har sagt tidigare, vad syftet bakom de signalvärdena möjligen som har kommunicerats, vad det möjligen kan tänkas vara för någonting. Vi kan se hur det här förändras över tiden. Det är alldeles uppenbart. Ja, vi har ju en rad olika ämnen idag och det här med svenska naturresurser är ju naturligtvis en återkommande fråga i det här landet. Det är ju så att i det svenska Indien ovanför Dalälven, det är ju där en väldigt stor del av det här landets förädlingsvärden produceras. Realförädlingsvärden alltså. Eller reala förädlingsvärden. Det är ju så att säga där grejerna kommer ifrån. Det produceras ju inte egentligen så mycket på en bankirfirma där man handlar med finansiella instrument. Det är ju inte så. I den totala ekonomin så är ju det bara någonting som käkar upp den nytta som ändå måste produceras någon annanstans. Jaha, och det här gröna stålet, det är ju som det är, och när då industrivärlden säljer sin del av SSAB och ja, de har varit mycket för grönt stål då och så vidare, så är ju det här en del i det här långa spelet. Den svenska tunga industrin kan inte ha vara kontrollerad på det sätt som den har varit kontrollerad. Det är bara så. Och det i sin tur är liksom ingenting att diskutera om ur ett internationellt perspektiv. Det är inte så tillvida med varorna och så, det är inte den frågan. Därför att, men nu har den här tunga industrin så att säga gött dels en korruption som förstör hela det svenska samhället. Men det är också så att det här sprider sig då över hela jorden. I den här
att berika de här ägarkretsarna, eller de som bedriver kontroll över de här företagen på ett sånt sätt som har varit nu, det för med sig konsekvenser för omvärlden. Och det har inte omvärlden varken råd eller lust med längre. Det går inte. Det är färdigt i den meningen. Och vi kommer att få se en massa olika saker kring det här. En annan gammal käpphäst som vi har tjatat om, det är ju det här med de här pedofilhistorierna på, ja, vad ska man säga, skatteparadisöar till exempel då, alltså offshorebankerna då. Och vi har ju tjatat oss blå om det här med Guernsey och så vidare, Jersey och Isle of Man och det här. Och det är mycket, mycket, mycket speciellt det här, och det kommer upp då på SVT Play när man då visar att, ja, det här var inte så bra. Nej, det var ju inte det. Och man kan säga så här, man gjorde ett besök på någon av de här öarna då, och så pass vuxen att man hade hunnit tänka efter vad folk egentligen höll på med, så då slogs man, det här är ju inte klokt, tänker man ju då liksom. Eller tänkte jag då i alla fall. Det är helt galet. Helt tappat. Men ja, vad ska man säga? Det är ju lite större än man tror alltid. Det är vanligtvis så. Och det är ju som det är, och det här är gammalt som gatan och lite till. Och när svenska medier ändå väljer att förmedla den här typen av information, då är inte det frivilligt. Det finns ju inte en chans. Såklart inte. Och det här med att bankerna tvättar pengar, det inkluderar de här offshorebankerna i de här skatteparadisen. Hela tiden. Så det hänger ihop. Och det i sin tur hänger då ihop med att de här skatteparadisen, de är alltså under den brittiska kronans jurisdiktion, alltså. Det är det brittiska kungahuset som styr det här. Det är det brittiska kungahusets egen lilla lagstiftning som styr den verksamheten där då. Och det kan man ju tycka, det verkar väl lite dumt ur ett demokratiskt perspektiv. Ja, det kan man säga att det verkar. Det kan man säga. Och det måste det bli ändring på. Och för att få till en ändring, eller få en ändring till stånd i de här sammanhangen, behöver man ju kunna titta in i det här. Och där kommer prinsessan på vift in i det här. Och som vanligt är det bra att titta på tidsaxlarna. När kommer någonting? Och vad hände i, så att säga, eller ur parallella perspektiv? Och hur, vad hände sekvensmässigt eller sekventiellt i de här, eller ur de här olika perspektiven då. Och då är det bara att korstabulera sen, och så ser man, aha, här har vi ju ett mönster. Och då är det väldigt, väldigt svårt att ens inbilla sig, eller försöka inbilla sig, att någon inte har tagit syfte eller sikte på någonting längre bort här. Och det här längre bort, det är det som vi i Skandinavien känner så väl till. Bättre än resten av planeten. Faktiskt. Det är ju både bra och dåligt naturligtvis. Men det som är beklämmande, det är ju att inte fler svenskar väljer att ta bladet från mun. Det är ju lite trist alltså. Men det blir väl bättre här nu vad det lider. Och IKEA-geniet och den här fina sheiken Al-Amoudi, de går ihop i en 5G-uppstickare och siktar mot miljardomsättning. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där. Alltså, han är ju en riktig marionett alltså. Den här Al-Amoudi och ingenting annat. Historien bakom Al-Amoudi och hans rikedomar är det som sagt bara att läsa om på bloggen. Hur framväxten av det här har gått till, hur de här byggnationerna har gått till, hur de här kontrakten har fördelats, vilka har gjort vad och så vidare. Det är faktiskt rätt så bra att känna till vid det här laget. Jaha, och vidare har vi en misstänkt ubåtsaktivitet utanför Alnö. Försvarsmakten säger att vi har inte haft någon övning där.
Man kan ju säga att nog vore det förtjänstfullt att kunna lägga ut kabel under vattnet med hjälp av en undervattensfarkost gåendes på botten. Det är normalt sett man gör det på, jag ska säga, på stora havet, inte här, ja, i Östersjön då, utan utanför i Nordsjön och så. Det är så djupt så det blir lite svårt att hålla på och krabbla fram på botten där ofta. Och det är liksom en begränsning i det här med djupgående. Men här i Östersjön går det ju utmärkt att åka på botten och lägga kabel. Det går alldeles fantastiskt bra. Och möjligen skulle man kunna tänka sig att den här Atlantkabeln som går in vid Trondheim kanske har någonting med sakerna att göra. Vem vet? Och det här är ju naturligtvis inget projekt som man kommer på veckan innan i så fall. Så är det ju inte heller. Och det här med ubåtsjaktverksamheten överhuvudtaget, eller ubåtsverksamheten, det är ju, ja, som Roine Carlsson sa, budgetubåtar. Det är ju vad det är för någonting. Det är ju lite komiskt att konstatera hur den här historien ändå lyckades leva så länge. Ja, i skuggan av det kalla kriget då, som många nu börjar förstå inte alls är vad det såg ut att vara. Och någonstans kring början på det kalla kriget kan vi väl tänka sig att den amerikanska militären begrep att det här gick helt överstyr helt enkelt. Eller rättare sagt, vi vet ju att redan under CFM-förhandlingarna, alltså Washington 46 där, så det var en del, alla var inte så här riktigt nöjda med hur det här gick till helt enkelt. Och ja, trots frysta tillgångar och hot om svartlistning så blev det ju just ingenting. Och man kan väl säga att hållhakarna på familjen Windsor, de var betydande redan då. Och var man redan i underrättelsetjänstsvängen och dessutom väl ingift med den brittiska underrättelsetjänsten MI6, ja, då var det som det var helt enkelt. Det fanns inte en chans för varken engelsmän eller amerikaner vid det laget att komma helskinnade ur att göra någonting åt Investors verksamhet. Inte en möjlighet helt enkelt. Och man kan ju tänka sig så här att om de nu hade, så att säga, idéer om Ghislaine Maxwells farsa och hans verksamhet då i det här, till exempel. Redan då handlade det om underrättelsetjänster och så vidare. Så här, och det var Thulehus och de här grejerna. Men de, ja, då kan man väl ha kanske tänkt sig att de applicerade de här på fler ställen då i tankesättet och så. Och såg till att man inte skulle, så att säga, hamna på något ställe där man inte ville hamna. Så, det kan man ju tänka. Utan allt för livlig fantasi faktiskt. Och ja, det här med ubåtar utanför Alnö, det är väl lite speciellt. Och det som var också speciellt var namnet på skribenten där, det var i Sundsvalls tidning. Hon hette Lotta Golis, vi undrar ju, va? Menar de det? Ja, men sådär alltså. Ja, ja, men i alla fall, det är lite udda nu. Så man får väl väga lite vad man ska ta för ställning i de sammanhangen. Drottningen har hållit tal då med motsvarande vår riksdagens öppning då. Den brukar ju ske då på tidiga hösten, men ja, hon tycker att när man röstar så måste man ha ID-kort, alltså med foto på, för val då, och rösta i valen. Och det kan man ju tycka, det är ju mer eller mindre självklart, det borde man ju ha. Men alla är ju inte så förtjusta i det då, och det kan ju finnas olika skäl till det. Ett kan ju vara att det blir svårare att fuska i valen, skulle det kunna vara. Ett annat kan ju vara något annat. Men då kan man ju säga så här att säkerheten i valet är väl ändå det som utgör det främsta fundamentet för demokrati. Alltså annars är det ingen idé ens att göra, då är det helt bortkastat alltså. Om det är någon annan, alltså då är det verkligen bortkastat. Om inte ens vet vad det leder, då kan man skita i det här resten liksom. Då spelar det ingen roll vad de säger i alla fall ju. Nej. Och ja, och så Margot till och med
uttryckte sig då i de här sammanhangen när det gällde val och folkomröstningar, så är det inte någonting man ska hålla på med om man inte är väl förberedd. Och vad hon menade med det, det kan ju kanske fler idag lägga en ytterligare aspekt på. Och tänka sig att, va? Menar hon så där? Ja, det kanske hon gjorde, ja. Ja. Det kan man ju tänka sig. Och som sagt, ja, vi förlåter er aldrig. Och på tal om skatteparadis då och hållhaksbusiness i de här sammanhangen. Det är ju lite viktigt att lägga ihop det här som vanligt då. Jaha, och då kommer vi till de, ja, vad ska vi säga? Det är ju liksom lite sådär udda det här alltså med Facebook kan man säga. Och som sagt, vi har sagt det några gånger och vi kan säga det några gånger till, det här med Facebook och YouTube. Det är ju som det är med så här, utbredningen på det här och så att säga den tyngd som det för med sig. Och möjligen är det ju så att man måste då rädda det här eller dem i det här. Men formerna för hur verksamheten bedrivs måste först stöpas om. Och det måste ske med den allmänna opinionen i ryggen. Så. Det går inte att göra det först nu, ta kontroll över den här och sen efteråt komma och ändra. För då har man alla emot sig på en gång. Ändringen måste, alltså förändringen måste komma inifrån hela tiden. Det går alltid ut på att förändra det här inifrån. Det är och förblir opinionen. Den allmänna opinionen är, alltså utgör den optiken, alltså det är ju så. Människor måste förstå. Annars går det inte. Det är ingen idé att ändra på regler, byta system, införa rätt. Vi kommer lösningen. Ja, visst. Individens utveckling är lösningen. Det andra spelar ju ingen roll liksom. Det är ju som att ha schyssta partier och valfusk liksom. Det spelar heller ingen roll. Det är ju ändå någon som bestämmer då. Och det blir inte som folk vill i alla fall. Och sen är det ju liksom som det är. Och ja, vad ska vi säga? Det är nu många som till och med som sitter i de här oberoende kommittéerna och så vidare som uttrycker sig, och en före detta domare då, han säger att om Facebook utövar för mycket makt då, det är ju inte så bra helt enkelt, och ja, det måste förändras och det här är orättvist som det är nu mot samhället helt enkelt. Kommunikationen kan inte vara kontrollerad av enskilda nyttomaximeringsintressen. Jag menar, det är ju fine om man kontrollerar telekominfrastrukturen, bara stänga av dem. Men nu är det ju inte så heller. Det är liksom korrumperat ända in till ryggraden det här. Ja, och vem som sitter närmast ryggraden, det är ju inte så mycket att snacka om faktiskt vid det här laget. Jaha. Och vi tog upp en gammal film när Birgitta då, Birgitta Olsson tillsammans med Jonas Sjöstedt har då synpunkter på det här som hände med Edward Snowden då, och när man då pekar ut Sverige som USA:s hemliga spionpartner. Och ja, den här historien är lång, den går långt tillbaka. Det är bak till FRA-lagen där 2006-2007. Det handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om korruption. Det handlar om FRA-lagen. Och så vidare. Och det som är lite intressant ur ett historiskt perspektiv när man tittar på det där klippet, det är ju det att man får vara rätt trött. Alltså, om man inte ska se att det här är en rätt så rassligt regisserad teateruppsättning. Alltså, alla tre där alltså. Om det var Rundqvist eller vem fan det var som var programledare. Motsvarande va? Och sen de där två politiker på lägen där.
det är ju liksom samma tre på samma lag då, och sen spelar de upp det här. Det är ju jättemärkligt, är det inte det? Men lika förbannat så får det fortgå. Eller har det fortgått så länge? Och det var ju inte alls moget för någonting 2013. Det var ju katastrof här då. Rakt av alltså. Det kan man lugnt säga. Och ja, när Admiral Rogers skickade ut, eller han genom ombud skickade ut den här läckan Snowden då, så ja, då blev ju stämningen med all säkerhet lite tryckt på Arsenalsgatan. Och mycket av de saker vi såg hända och sett hända före och efter det här, det sitter ju naturligtvis ihop då, rätt nästan direkt alltså. I det här, hur, vilka geopolitiska uttryck sa så här, alltså behöver man en konflikt någon annanstans då? Behöver man lägga om den större strategiska planläggningen när man märker det där? Det är ju klart att när det dyker upp då någon som jobbar som underentreprenör då på NSA och börjar berätta om precis allting, hur det här ser ut och lyckas ta med sig varenda viktig fil och så vidare, då kan man ju undra, det var ju konstigt, men ja. Men visst, och genast kom det ju då att han är från NSA liksom. Ja, det kan nog vara så. Det hade nog varit svårt att läcka det där på något annat sätt. Alltså, det hade varit jättesvårt för Admiral Rogers att skicka några mess liksom, eller några filer eller något sådär. Det hade ju varit svårt. Så det måste gå till som det har gått till, precis. Sen är det ju då lite grann frågan om hur det här egentligen såg ut i grund och botten. Därför att den här, ja, så att säga, motsvarigheten då till Ingvar Åkesson som var chef för FRA då, eller generaldirektör var han för det. Han hette Keith Alexander. Och det var väl ingen snack om att han var en genom osympatisk typ, alltså en alltigenom osympatisk typ. Och det var väl en sån sak som jag reagerade på ganska starkt alltså. Det var på något vis ändå väl tydligt alltså. Lite så. På något märklig känsla så där bara. Men det var liksom intonationer och meningsbyggnad och ja, var lite. Det var inte så där killen som man skulle tänka sig vara chef för NSA, sett till hur han uppträdde så här. Det finns ju inte oändligt med klipp på honom, men de som finns i alla fall, eller fanns då ska jag säga. Och det här är ju en fråga kanske, men som sagt, det här har ju varit någonting som har varit planerat väldigt, väldigt länge. Och det kan man ju tycka då kanske är, ja, märkligt eller inte. Men man kan väl säga så här, att det höjde ju insatserna i Syrienprojektet bortom vad den djupa staten kunde hantera. Och när då Ryssland väl gick in i Syrien, ja, då jävlar, då lär det inte ha varit fest på Arsenalsgatan. Och det lär inte ha varit fest vid Brexit heller då. Då kan man säga så här, då hade man nog klart för sig att kistan stod där den stod och den var igenspikad. Och de befann sig inuti den kistan då. Ja, och då kom det lite lustigt upp då det här med svenska rättssystemet, och det kan man ju tycka är lite märkligt. För att på den tiden så var det ju också så här, och speciellt bak då kring FRA-lagarna och de här grejerna då. Och det vet vi hur aktuellt det är med Annie Lööf och Fredrik Federley i dagsläget. Och så har vi hållhakar och den här skiten igen då. Ja, det är det gamla vanliga. Och det är ju samma jävla tema hela tiden. Så det är ju ingen skillnad. Och man måste ju nästan säga så här, men är det verkligen en tillfällighet att det hela tiden är samma jävla frågor? Och det är ju Sjöqvist-keps på dem där också liksom. Det går ju igen liksom. Det är ju inget svårt att hitta kopplingarna mellan Jeffrey Epstein och Kapten Klänning liksom. Det går via Handelshögskolan. Ja, och så vidare och så vidare och så vidare det här. All oändlighet. Hur som helst där, det fanns ju en nämndeman från Piratpartiet då
i Stockholm, som satt i Stockholms tingsrätt på Rotel 41 där, och där fanns det en fantastisk rådman, det måste man ju säga alltså, och det var en faktiskt en lite Kafka-liknande personsammansättning alltså när det gäller processen då, och ja, det var ju närmast beklagligt skulle man väl kunna säga, och jag har själv en del erfarenheter, inte jag själv men indirekt har ju det som jag hade anställda som blev så att säga offer för den här Allan Kamitz och hans förehavanden. Och ja, vad ska man säga? Den här Rotel 41, problemet med den här nämndemannen eller nämndekvinnan från Piratpartiet, det var väl närmast det att hon talar ju om då hur det här gick till bakom där inne. Så där. Det var väl inte så, det var ingen så där sensationell överraskning i och för sig, men ändå lite så här... Ja, förargande att höra det liksom. Man vill ju inte, men fan alltså. Ja, och ja, det var väl i och för sig klart sedan länge att, så att säga, rättssystemet var. Men det där var väl ändå lite starkt. Och jag föreslår att ni läser på om den här Allan Kamitz då. Så, och bara som ett exempel för vad det här är. Och man kan väl säga så här, vi skriver lite om det här. I någon kommentar här, och ja, jag hittade ju den här länken då med Allan Kamitz igår då, och ja, så drar jag något exempel där hur det där har gått till då, och det var ju återkommande då, eller påfallande ofta i alla fall, samma gäng advokater som rörde sig i de här kretsarna. Det var ju ofta politiska mål då, sån här Anna Sjödin-målet eller ja kvickprylar och så Mihailovic och sådär, och då är det alltid samma åklagare och samma försvarsadvokater också, det är lite speciellt, och så samma rådman, och sen säger då den här andra nämndemannen där då kvinnan att ja, men det är så här, de kör liksom, ja då så, då är det väl så, det var väl inte något, det fanns ju, allting tydde ju på det i alla fall, men det var ju så där, alltså det har hållits på ordentligt, och det är ju så här att både Thomas Boström, Claes Borgström och Agneta Blidberg, de kände ju direkt till betydelsen av Robert O'Briens besök i Sverige, och det var, de var inte de enda då alltså, vad det innebar alltså, det besöket, det hajar dem alltså, och sedermera gick ju då, ja, Claes Borgström, han tyckte väl att det var en jobbig tillställning antar jag, så inte blev hans, ja, sjukdomar eller vad det nu var som var anledning till att han gick hädan. Inte blev de nog så mycket bättre av den vetskapen faktiskt. Robert O'Brien är helt säkert medveten om att vi har en lagstiftning för korruption där då det medger en hel del vidlyftiga moraliska utspel från olika, ja, globalistiska företag då kan vi säga. Det är ju lite sådär, och det här sitter ju ihop då i botten som vanligt alltihopa. Jaha, det är väl, ja, patentstriden mellan Ericsson och Samsung, men det menar nog Samsung där på Computer Swedens sida. Den är över den här patentstriden, och det är ju lite sådär. Ja, de tecknar globalt licensavtal. Mm, det kan man säga. Det gäller ju att ensa upp det här. Och det finns ju bara två sätt att göra det här på egentligen då. Att det kanske bästa är ju om man har ett så att säga globalt kontrollerat, ett globalt transparent telekomsystem. Så, det kan ju vara en grej. Annars måste länder ha kontroll över det här. Men man kan ju säga så här å andra sidan. För att minska den här risken för den här typen av företeelser som omvärlden har blivit utsatt för nu av Sverige eller för av Investor. Så ja, då är ju så att säga en global kontroll i alla fall av nöden tvunget. För att minimera risken. Och det här måste ju naturligtvis stå under transparenta former och internationell kontroll då. Ska man vara med på det globala i den globala telekominfrastrukturen, då får man också finna sig i att det ska gå att titta för andra parter. Så. Och det är ju liksom ingen omöjlighet. För man kan ju säga så här att
Inom en inte allt för avlägsen framtid så kommer då den här frågan om det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänsterna. De kommer ha helt andra utseenden av frågorna. Helt andra utseenden. Det är väldigt, väldigt många fler människor som nu förstår att de där underrättelsetjänsterna är jättekonstiga alltså. Det är ytterligt tveksamt om vi ska ha sådana överhuvudtaget i den meningen. Det är bara så alltså. Och det här med försvarsmakter, det är ju som det är med opinionsbildningen kring det där med vilka hot föreligger egentligen på kort och lång sikt i de här sammanhangen. Och om man nu inte vågar lita på världssamfundet så har man ju naturligtvis rätt i det på goda grunder just nu. Men det gäller ju faktiskt att börja bygga ett förtroende här någonstans. Och ja, som sagt, en öppenhet och transparens, det är det som är bästa vägen till upplysning i alla sammanhang faktiskt. Ja, och hålla sig till sakliga grunder och så vidare. Det är ju, ja, tic-tac då. Det kommer att visa sig vad det här syftar till. Och det är ju naktivtvis inte den enda patentstiden som Ericsson befinner sig i, lustigt nog. De är ju så att säga immaterialrättsligt rätt så ja, engagerade skulle man kunna säga så här. Det är ju av någon anledning på det viset, ja. Och det kommer tillbaka till Ericsson i det här och där det skrivs rakt ut i svenska medier, eller det gör inte rakt ut men i princip rakt ut i alla fall, att det här är ju någonting som det bygger ett nätverk bakom vad som syns på något märkligt vis alltså. Och det är ju lite bra så där. Jaha, nu hävdar ju då i de här sammanhangen då därför också ja, olika myndigheter då i västerländerna då, de hävdar ju då att de här attackerna mot personalen på amerikanska ambassaden på Kuba där, det är någon form av ja, elektromagnetisk strålning eller vad det är. Hur som helst, det är någon form av energi som rör sig, i alla fall en energivapen. Och nu är det GRU som ligger bakom. Anonyma källor hävdar. Och det kan man ju, ja, det är vi ju vana vid. Men i det här läget, är det verkligen, verkligen troligt? Är det verkligen, verkligen troligt? Det är ju lite speciellt kanske nu mot tidigare. Är det där någonting som vänder människor emot de medier som förmedlar den typen av värdeladdning i informationsinnehållet? Det kan det vara. Det kan det vara. Helt säkert. En sak är i alla fall helt säker. Det är att RT och Sputnik, de väger sina ord och sina stavelser på en väldigt, väldigt noggrann våg. Så är det också. Helt jävla säkert. Den grundläggande strukturen i de här sammanhangen är ju naturligtvis då Five Eyes i de sammanhangen, och det är återigen, vi är tillbaka på FRA, vi är tillbaka vid Snowden, vi är tillbaka vid att det här är egentligen gamla ja, kronkolonier, vad ska jag säga, huvudpunkter i det. Ja, de ostindiska kompanierna då, alltså brittiska kronan då, och så är vi tillbaka, då är vi tillbaka i skatteparadisen och så vidare, och så allt här, så går det bara runt så här. Och ja, det är så att Nya Zeeland är en del av Five Eyes nu, och jag tror ni kan vilka som är Five Eyes. Det är Australien, Nya Zeeland, England, USA och Sverige. Ja, sådär då. Det är ju som det är nu det här. Vi har i alla fall en klar indikation på att de här, alltså Kanada och Nya Zeeland, där börjar det bli lite, de är inte så starka helt enkelt. Det är svårt att hålla ihop det där nu alltså. Och hur har man då valt att, så att säga, hantera problematiken? Ja, precis som vi sa
för en liten stund sedan bara. Det här är någonting som man måste göra inifrån främst. Och sen måste de inifrån insatserna understödjas av utrikespolitiska händelseförlopp som koordinerat motverkar den djupa staten där. Och så har man gjort då. Och så den här historien med Huawei och den här häktade och sedermera frisläppta i Omel i alla fall. Chefen på Huawei som Kanada plockade hem. Där någonstans så fick man nog vara lite sådär, om man skulle fortfarande tro på de här historierna som gick i medierna. Man var inte så trovärdigt längre då. Faktiskt. Men det förutsätter jag då att man har en rad andra perspektiv att lägga in i ekvationen. Annars så blir det ju svårt naturligtvis. Kan inte kolla på en enskild företeelse och försöka dra några slutsatser utifrån det. Det går inte. Man måste ha en större vidd på perspektivet för att få ett tillräckligt djup. Tralalala. Ja, och nu har i alla fall då Nya Zeeland kommit på att Five Eyes har då liksom klivit över gränserna för vad egentligen den här verksamheten syftade till. Och det är ju kanske inte så där jättebra. Och det ställningstagandet är väl ingenting som kanske man hurrar för på Arsenalsgatan på det viset. Eftersom man har ju naturligtvis en rätt så rejäl påse med investeringar i Nya Zeeland. Och det här ser ju inte ut att gå så bra nu då. Eller det är ju i brygga som börjar plägar säga. Då, jaha, och i Stockholm så blir det razzia mot Oscar Properties och det är ju inte sådär kattskit egentligen då, och till saken är då, hör då att det finns en för detta finansmarknadsminister som heter Norman som har då innan en ytterligare investerare ger sig in i Oscar Properties då på en fredag köpt på sig en massa aktier och sen kliver den här investeraren in på måndagen då och då sticker kursen. Och när det gäller den här typen av verksamhet som finansiell handel så kan man säga så här, den är nog på pappret rätt väl reglerad. När det gäller tillämpningen i praktiken så har den varit någonting helt annat. Det är inte så att säga på så vis att man från de granskande myndigheterna sprungit bena av sig för att ta dem som drar nytta av kursförändring eller manipulerade kursförändringar. Så. Och det är naturligtvis inte så där särskilt komplicerat det här om man kontrollerar själva handelsplattformen i fråga då. Och då är vi tillbaka igen på samma gamla vanliga. Sådär. Jaha, det är uppmaningen i våryran. Vänd om, annars kan parken stängas. Ja, som sagt, det bästa en slavägare vet, det är slavar som kontrollerar sig själva. Det är mycket praktiskt helt enkelt. Och hur det här är formulerat är naturligtvis jättekonstigt alltså. Det här med, är det någon i den där parken då? Eller hur? Ja, gå härifrån. Om det är trångt. Jaha. När liksom, är det trångt? När är någonting trångt då? Och så vidare. När börjar trångt och när slutar det? Får någon röra sig eller måste alla stå still eller? Ja, och så vidare och så vidare. Men det förstår ni om eller numera, och det är naturligtvis så att det här är folkbildning på den nivån helt enkelt. Och man vänder sig mot en målgrupp som kanske inte nödvändigtvis ifrågasätter sättet som medierna uttrycker sig på i tillräckligt stor utsträckning alltså. Så det är också en viktig sak att tänka på nu här. Det gäller att tänka till vad med delar man om för någonting här? Vad är det man, vad, den här signalen, det signalvärde informationshållet, vad det skapar alltså. Vad är det tänkt att bli för någonting här? Alltså, vad blir den opinionsbildningsmässiga effekten av det här egentligen? Vad händer? Ja,
Var passar in i för opinionsbildningsmässig manege? Vad är optiken i det här? Hela tiden. Så. Och det är bakslag för polisen då naturligtvis. Metod med DNA saknar stöd i lagen. Det här är ju en mycket märklig historia. Och till saken hör ju det att då den här statens kriminaltekniska hette det förut, nu heter det något annat, men det spelar ingen roll, det ligger i Linköping i alla fall, och det här med byta namn, det vad det är också, det har man hållit sig med någon form av register på, så att säga, man har sparat en massa DNA, eller så här, dåligt DNA eller otillräckligt DNA eller, och det kan man ju säga så här att om inte det är en möjlig skattgömma för hållhakar, då vet inte jag. Då har man ju, för någon gör ju den bedömningen att det här är otillräckligt, det här är inte otillräckligt i så fall, och så har man behållit det där ändå, det är ju konstigt. Och då kan man ju säga så här, det kan ju vara liksom, ja, vem bestämmer vilket DNA det är fel på inte? Sådär. Det är ju märkligt. Faktiskt. Och helt plötsligt kan man säga att det svenska rättssystemet blev ännu lite mer otydligt i sin akt och mening faktiskt. Och att det kommer upp då som det gör, det gör inte den situationen bättre. Helt säkert. Ja, men som sagt, det borde ju vara bra att kolla om det var godkänt att göra sånt här innan kanske, eller när de har använt de här utan att, så att säga, ja, utan att ha stöd i lagen, inte det lite. Det kanske säger någonting också om hur, vad gör man bara sånt där som man inte har stöd i lagen? Gör man bara det liksom sådär? Det spelar ingen roll. Det finns liksom ingen juridiskt ansvarig för den där hanteringen, utan de bara gör lite som de tycker. Är det verkligen troligt det? Jag tycker inte det låter särskilt trovärdigt. Det låter mer som att det är någonting annat ju. I så fall. Jag menar, och man kan ju tycka någonstans då att, ja, alltså rättskedjan eller kedjan i det här då den är ju lite, ja, den är inte helt hundra helt enkelt. Så att säga. Det verkar vara en väldigt bristande länk det där, kan man tycka i alla fall. Ja, det är Australien dags då, ett annat Five Eyes-land då som brukar köpa ubåtar tidigare av Sverige, och de här börjar bli gamla nu vid det här laget och måste då bytas ut, men det är som alla andra sådana här i de sammanhangen, en översyn är vad det är och en, ja, en huvudtillsyn är vad, eller huvudöversyn, det var det är liksom. Så att de här grejerna kan bli hur gamla som helst då, man ska säga uppgraderar dem och byter, så att det är ju egentligen bara en plattform som åker runt under vattnet liksom, och sen så är det olika vapensystem och sådär, så det, ja, sen är det naturligtvis, det går inte bra med en sån här gammal dieselelektrisk från andra världskriget, det blir lite så halvdåligt, men ja, principen är i alla fall att det här är ju någonting som håller väldigt länge, för den bär bara runt en massa saker egentligen, och om den inte är helt värdelös med tekniken så håller den väldigt länge i alla fall. Sverige har tidigare alltså sålt en massa ubåtar, eller massa, en rätt stor order till Australien. Och det här var i sig ett rätt så stort spektakel kan man säga. Så det gick så här halvdåligt med dykningen i det salta vattnet och sådana här grejer. Det var en massa sådana här underliga saker helt enkelt. Och man kan ju tänka sig att om man då till och med på beställarsidan håller på med specifikationer som hjälper till ett, ja, vad ska man säga, att skapa fördyrande omständigheter. Ungefär som man bygger ett Karolinskt institut. Om man har, så att säga, korruptionen redan på beställarsidan. Ja, och de, så att säga, specifikationer som ska gälla, om de redan är med uppsåt lite felaktiga, vilket innebär en del fördyringar. Ju mer desto bättre kan ju någon till och med tycka. Då är det ju som det är. Det är ju lite mer komplicerat när det handlar om den typen av belopp än att bara liksom, ja, köpa en träningscykel till
kommunchefen eller vad man nu kan tänka sig. Man kan tänka något banalt sådär. Mm. Det är lite mer sofistikerat helt enkelt. Sådär. Jaha, och då. Det är skandalen kring Hollywood som håller på. Och det blir dåligt för, så att säga, man vill inte längre sända den här Golden Globes-galan. Det är lite, NBC vill inte göra det. Och det är lite sådär halvlatcho. Det här med Hollywood är ju så att säga en gammal grej. Och vi hade ju då en Oliver Karlsson från Gotland som var med och grundade Kommunistisk Ungdom i USA. Som också hängav sig till att etablera sig i Hollywood för att se till att man kunde styra opinionsbildningen genom den verksamhet som bedrevs i Hollywood. Och det här är naturligtvis styrt av det gamla vanliga. Det gäller att kontrollera båda sidor av kulissen på det viset. Och en del blev ju väldigt schizofrena. Det är lustigt nog att de mest schizofrena människorna är de som har varit närmast i de här sammanhangen. Då. Man tar J. Edgar Hoover då och McCarthy till exempel. De är ju, så att säga, de har vi fått lära oss att vara helt galna i de sammanhangen. Ja, man skulle kunna säga så här att stoppar man in den djupa staten i ekvationen, det är ju det enda man behöver göra faktiskt. För det har ju aldrig talats om en förekomst av djupa staten i något sammanhang som nämner dem på det viset. Det har de inte gjort. Och då kan man väl säga så här, då finns det väl en viss anledning att kanske då tänka efter, skulle det faktiskt kunna vara på något annat sätt än den version som vi har fått oss till livs under så lång tid? Det skulle ju kunna vara det alltså. Och sett till historien då i övrigt så har man ju i vissa fall i alla fall friserat någonting lite grann i alla fall. Inte mycket, men lite bara. Eller så. Det blir så krångligt annars. För något annat syfte var det aldrig. Nej. Ja, och Oliver Karlsson där, han hade arbetsnamnet Tucker då. Tucker Karlsson alltså. Hos det kommunistiska partiet. Ja, och det här med kommunismens utbredning hit och dit. Vi vet hur det var med den här Radje Palmedutten. Och ja, vi vet hur Myrdal höll på. Och vi vet hur de här staterna bildades och vilka människor de frotterade sig med och så vidare. Ja, men det är ju naturligtvis bara rena tillfälligheter och ingenting annat. Någonsin, någonsin, ingen kände varann. Ja, och det bara blev så här ändå. Det är ju lite speciellt. Måste man nästan säga nu, va? Börsen faller brett. Och det kan man ju säga, det är lite som Kurt Olsson, hur brett kan den hoppas, eller kan Patrik Sjöberg hoppa, men inte riktigt så ändå då. Det är ju ja, dags för Stockholmsproduktionen att bekänna färg helt enkelt. Det är ju så att till syvende och sist, så vad produceras i Stockholm och hur försörjer det människorna där? Är det realvärdeförädling? Ja, är det det så är det ju det. Är det inte det, då är det ju inte det. Faktiskt. Och det är ju någonting som man måste tänka på. En annan sak som man ska tänka på, det är då så att säga själva kronologin på hur man lägger upp de här nyheterna. Jag tenderar att lägga de här lite baklänges då, med flit faktiskt. Och så jag tycker det är lite roligt sådär. Och det blir lite mer ansträngande för man måste faktiskt hänga med lite då. Och jag är väldigt glad för att ni är så duktiga som ni är. Absolut. Det är helt otroligt. Men det tappar ju lite grann ibland också. Så där. Det blir, man ska säga att det blir lite OT, off topic alltså, så där, på en del håll. Och det är en sak som jag tycker är lite kanske viktigt att poängtera här. Det är så inte viktigt att ni kommenterar en sekund efter på det viset. Alltså, tänk till här. Tänk till lite först och sen. Ja fan, det kan vara sådär liksom, eller ja, och
överväg lite. Tänk efter, vad fan händer samtidigt? Är det här, hänger det här ihop, det här med liksom börsen här nu liksom, och finansiell tillgångsprisinflation? Skulle det kunna vara en parameter i de här sammanhangen? Det vill säga, ja, börsen, ja, just det verkar ju så. Och när den här bubblan spricker, ja, då går ju förmodligen då aktierna ner då. Det kan man väl tänka sig sådär och sådana saker. Och ja, vi har ju vad vi har i form av ett skuldmättat valutafinansiellt system. Det är ingen diskussion om, så det blir bara vad det ska bli. Och frågan är hur man ska lyckas mjuklanda det här. Vi får faktiskt ha en viss förtröstan och tillförsikt i att man har planerat det här. Man har förmodligen redan etablerat någon form av clearing i form av kvantumdatorer och de här grejerna. Det är absolut så, men däremot så kan man väl säga så här, det är väl inte riktigt läge att få folk i luven på varandra nu om att de får olika stora skuldavskrivningar. Det kommer ju inte bli så bra, till exempel. Och det finns en massa aspekter på det här, och det är ju som sagt, det kommer att bli bra beroende på att befolkningen förstår tillräckligt mycket, men det kommer inte bli bra innan dess. Det kommer att bli bättre och bättre. Det kommer att bli. Så är det. Men det handlar som sagt om vår insats. Det handlar om vad vi gör. Det handlar om hur vi upplyser vår omgivning. Hur vi får människor att förstå att det här, det måste faktiskt vara någonting. Så jag måste tänka efter på om det ens stämmer det där eller. Det gäller att väcka frågor hos folk i de här sammanhangen. Det är bara så. Och ja, de här korta, enkla. Nej. Och varför ser ni inte, eller vi inte, den här typen av resonemang och syn på tillvaron inom etablerade medier? Inte inom utsträckning värd namnet ännu. Absolut inte. Varför ser vi inga politiker adressera den här typen av frågeställningar? Jag menar, ett parti som ja, har som ja, portalfråga migrationen. Jag menar, kanske borde titta på konflikthärdarna och vilka som ligger bakom konflikthärdarna. Om samma parti dessutom säger sig vara mot globalismen och har den värsta globalistfamiljen på planeten i det egna landet och adresserar det inte med en stavelse, ja, men då fan är det störtlöjligt alltså. Då är det riktigt störtlöjligt. Det är bara så. Och ja, vad ska man säga? Det är skärpta säkerhetskrav som kan tvinga mackar att stänga då i glesbygderna. Och det är ju helt fantastiskt naturligtvis. Om man tittar upp i Indien då, så norr om Dalälven, så är det oerhört fantastiskt naturligtvis. Och ja, det är ju inte ett öga torrt. Och ja, de här skärpta säkerhetskraven kan tvinga mackar att stänga. Och ja, vad ska man säga? Det är ju... Då får vi väl stänga Norrland då, eller? Eller nej, naturligtvis alltså. Så ja, de kan äta bakelser så som Maria Antoinette sa då. När folket vill ha bröd och skanderade. Ja, men varför äter de inte bakelser? Så naturligtvis, det är elbilen som är lösningen på transporterna i Norrland. Kanske det. Och som sagt, när det gäller överhuvudtaget det här med de här säkerhetskraven, för miljön är ju en sak alltså. Det ska man ha klart för sig, men klimat är någonting annat. Så är det. Och det är också någonting som är helt uppseendeväckande eller stötande. Det är att miljörörelsen, det kan alltså, om så den sista jävla pissmyran på jorden dör alltså, så kommer de fortfarande stå och gapa
om att det blir hit eller dit med temperaturen och vilka konsekvenser det skulle föra med sig. Men att vi förorenar haven, vi gör det ena med det sjuttonde, alltså det, nej men så bra då. Ja, och man ska gå tillbaka lite kanske då till Jonas Sjöstedt och hans förhavanden. Så ja, vad då liksom? Han är nationalekonom. Han har suttit i det här hur länge som helst. Alltså, hur stora är oddsen att han inte vet vad han håller på med? Vi har ju gjort en del insatser och försökt få herr Sjöstedt att, så att säga, ta bladet från munnen. Det kan man ju säga har ju gått med blandad framgång. Eller rättare sagt, det har inte gått med så blandad framgång. Det har gått med den framgång det har gjort, helt enkelt. Och ja, tyst det är runt huset, skulle man kunna säga. Lite juligt då. Och ja, i Norrland har vi vår produktiva bas i det här landet. Och det är ju naturligtvis sådär hyfsat viktigt att det hålls igång. Annars kommer det ganska snart bli rätt så tradigt på sina håll. Ja, och det går ju till sig i elbilsmäcka då, som sagt. Och de kanske tänker i Norrland då att nej, vi får väl bygga tunnelbana till allihopa då istället. Eller något dyrt infrastrukturprojekt och så vidare. Men det är inte sagt då att det måste naturligtvis göras då förr eller senare. Men där ska vi också ta upp en detalj i det här. Det är alltså produktiviteten per individ och ytenhet som är det intressanta jämförelsetalet i de sammanhang. Och när det gäller den här produktiviteten så är det alltså realvärdeskapande vi pratar om då. Inte hur många, så att säga, obligationer eller aktier man skyfflar fram och tillbaka över ett skrivbord och ja, köper dyrare och dyrare och tar lite lån på det här hela tiden. Då det tar lån på det här hela tiden så man ökar mängden cirkulerande betalningsmedel som då i alla fall nu då till en fortfarande allt större del går in i den finansiella delen och skapar finansiell tillgångsprisinflation. Så fick vi mer där igen lite grann idag. Ja, den tunga, ja, den svenska varuexporten ökar mest i Norrbotten och ja, vad fan ska vi säga? När det till och med står på SVTs sida och de senaste tre stycken delningarna står alltså på SVTs sida. Det är ju lite sådär anmärkningsvärt. Nu är det svårt att inte liksom säga att det är inte så. Det är han, eller jag sitter bara och gafflar eller ja, han snackar bara skit liksom sådär. Ja, men nu tar vi dem på orden då. Sådär. För det, nu säger de ju som vi säger, så det kan vi stå för och vi kan förklara varför. Så vi kan leda det så att säga en logisk kedja till saklig grund. Så. Och det är det här handlar om hela tiden. Jaha. Och politik som sådan då, det kräver två parter för att kunna existera. Det är värt att tänka på faktiskt. Det handlar om polaritet. Alltså poler. Så. Och att det här inte är helt uppenbart, det beror på att vi har fått så fin språkvård och det kommer vi tillbaka till också. Det är inte så att man inte är medveten om att man har haft språkvård, så nu börjar man alltså i ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier och till exempel Göteborgs-Posten börjar man ta upp då att det här är ju lite märkligt liksom att det blir så här. Det är inte alls märkligt. Det är bara så. Det är fullkomligt uppsåtligt och det är inte slarv. Det är helt säkert att det måste vara tillsagt från någonstans lärare till exempel som har lärt elever att det är okej. Och sen blir det bara lägre och sämre precision i språkbehandlingen. Till slut så blir det helt urvattnat. Och jag är inte säker på att eftersom ord styr tankar och ja, när vi bara har ett gutturalt ljud kvar så är jag inte säker på att tankeverksamheten är den bästa.
för den gemensamma framtiden. Faktiskt. Och inte bara beroende på att vi kan bara uppleva våra egna känslor, utan så. Ja, men det är lite bra det där att tänka på de här orden faktiskt, och hur det här har spelats ut över historien. Det är liksom jättebra. I Norge har man naturligtvis tagit det här lite annorlunda. Det har inte bara motståndsrörelsen under andra världskriget, som i och för sig blev korrumperad tämligen omgående i och för sig då, men ändå. De så att säga på som den djupa staten gör ju vad den gör, den korrumperar ju, när den kan korrumpera kärnan så gör den ju det, såklart alltså. Och det här var väl som det var då, och i Norge har bönderna bestämt sig för att de ska köra traktor till Oslo i en manifestation och ett litet bondeuppror, och det kan man ju tycka är lite klämmigt sådär faktiskt. Det är ju lite så, det kan ju lite, det är lite föregångsmannamässigt på det viset att en traktor är en stor dieselmaskin liksom. Ja, det är ju liksom, kan man ju tycka vad man vill om sådär, men många killar alltså, eller män då, ja, tycker jag ändå alltså, fan, en stor diesel alltså, det är ju, det låter ju en V, och alla vet ju att en V8 låter ju jävligt mycket bättre än en rak 4 liksom. Vad fan, kom igen nu. Ja, men det vet alla, va? Så det behöver man inte ens diskutera. Va? Och vad fan, en riktigt fet traktor alltså. Alltså, den har sina tilldragande sidor också alltså. Det är lite så alltså. Ja, det finns till exempel traktorpooling av en anledning då, till exempel. Sådär, ja. Och alla som har sett det, ja, har ju fastnat någon minut till än vad man kanske... Ja, vill erkänna eller något, jag vet inte vad jag... Hur som helst, men det är lite bra sådär, för det, då har man ju lite grann den där identifikationen ändå. Grammarna kör traktor dit ner alltså. Det är fan lite macho ändå alltså. Det är bra, och ja, faktiskt. Roligt att se. Heja Norge i den delen, och heja i alla andra delar också naturligtvis. Men det är inte sagt att det hejas så särskilt mycket från det här hållet på Erna Solberg och det här gänget som har försatt Norge i den här situationen, och för all del hjälpt Skandinavien att hamna där också genom att göra som de gör med sina olika deltaganden i olika internationella samfund över tiden, skulle man väl kunna säga då. Och jag vet inte om vi ska fördjupa oss det just idag då, men ja, jag vet inte. Hur som helst, det börjar ju bli riktigt pinsamt med de här teatrarna och Hollywood-opinionsbildningen. När då, man ska säga, coronakoordinatorn i USA har alltså ingen vetenskaplig bakgrund överhuvudtaget, utan är i princip en ren spindoktor. Sådär. Och det vet jag inte om jag tror det är sådär jävla lämpligt. Och när man har gjort det uppenbart på det här viset, då får man ju nästan en känsla av att, ja, men då är han väl förmodligen utsedd för att människor i allmänhet ska kunna göra den upptäckten i just det här sammanhanget. Och kanske möjligen kan det vara så att meningen är nu att det här är då, vad ska man säga, covidiotin är då så att säga folkbildningsprojektets stora liksom grej. Alltså här ska folk tänka till. Det är ju liksom... Och det kan man ju säga så här, det tar ju onekligen fram en del så att säga tvivelaktiga sidor. Det har ju visat sig med poliser som vaccinerar sig för och såna här grejer. Det är liksom som kapten som kliver i livbåten först och drar liksom. Och inte ser till att besättningen och så kommer i. Det är lite, eller passagerarna också. Jaha, det är naturligtvis bortom löjeväckande, och det är uppenbart att det här är arrangerat för att vara på det här viset. Och det återigen, det går ut på det, när tillräckligt många förstår tillräckligt mycket, då kommer förändringen inifrån automatiskt. Precis som det gör gällande valet i USA då, 2020, presidentvalet alltså. Så är det ju som så här att det här travar på i delstat efter delstat nu med de här forensiska undersökningarna. Och de kommer visa vid handen att det här gick inte alls till som
har förespeglats. Det har gått till på ett helt annat vis. Och då blir det ju väldigt mycket konstiga konsekvenser då. Då de medier som har utsett Joe Biden till president. Hur kommer det sig att de gjorde det då? Eller var det tvärtom kanske? Att det var bestämt så att det var de som skulle utse det här eftersom de visste att det var kanske. Och det kan man ju bli svårt för de som hävdade då att det här var det ena eller andra. Då, så här, att hävda sin trovärdighet i efterhand då, beroende på utfallet av de här granskningen och de här forensiska undersökningarna. Det kan man ju säga. Det är som jag sagt hela tiden, det här kommer att slå in i det här landet och det blir jättesvårt för Marcus Oskarsson, eller Kaj Ahlmarkan eller Kaj Ahlmarkan. Det är ju som det är, helt enkelt. Och han, vi vill synd att kalla han för sminkad gris, men vi får väl kalla han för sminkad docka då eller något, jag vet inte. Hur som helst. Whatever. Jaha. Och vi har tagit upp då rätt ofta tror jag faktiskt det här med pengar och vad det är för någonting. Och det kan man ju säga är lite sådär knepigt att förstå för många fortfarande. Och jag föreslår återigen att det är ett viktigt fundament för att förstå hur de här mekanismerna fungerar och hur det i sin tur påverkar de beslut som fattas. Och hur, alltså vilka grunder man fattar besluten på och hur grisen måste sminkas. Man vet liksom att nu måste vi ha krig där för att öka den offentliga konsumtionen till exempel. Nu måste vi göra så här eller så här för att få tag på strategiskt naturresursflöde. För att kanske fylla upp då realekonomisk produktion i vårt land till exempel. Inte bara ha aktier eller sitta och byta hus med varandra till exempel. För då blir det inget trovärdigt alls liksom. Det kommer bli jättetokigt. Och så vidare i allt det här. Och ja, det är lite sådär konstigt att inte fler är intresserade av hur de här pengarna som är så kära för så många, hur de egentligen skapas och vad de är för någonting och vilka effekter det här de är för någonting för med sig för det här utvecklingen av det politiska läget. Det är ju liksom hela grejen. Ekonomi är viktigt alltså så. Och ja, det går ju att upprätthålla genom rök och speglar. Och det har gått väldigt länge. Men nu går det inte längre. Nu finns räntekostnaden där. Och det är bara så som det är. Ja, vad ska man säga? Det är ju lite, ja, kanske tur på sätt och vis att ändå att folk väljer ignorans framför det uppenbara, för redan Henry Ford sa att det var tur att människor inte förstod det ekonomiska systemet eftersom då hade det blivit uppror på gatorna dagen efter. Ja, det är ju en gammal känd historia där. Han fick ju för övrigt en viss, eller fick en liten utmärkelse av den här killen, korta killen med smala mustaschen där i Tyskland, han som kom efter Hindenburg. Och ja, jag vet inte. Men jag vet det fan där med Hindenburg alltså. Det, ja, han var ju med bra länge alltså. Och jag är inte sådär. Ja, jag hade en bra syn på honom. Jag har haft det jävligt länge faktiskt. Men jag vet inte. På senare tid tycker jag det har kommit fram en del grejer som. Och det gäller alltså inte minst de här dansk-schlesvigska kriget då. Och hur då så att säga den tyska unionen betedde sig i de här sammanhangen. Det där var lite. Jag vet fan alltså. Och naturligtvis det fanns kolonialväldets intressen och så vidare. Så det var liksom ingenting egentligen som är så särskilt mycket annorlunda mot idag i så mått. Men på något vis så har vi fått oss till livs då att de här människorna var faktiskt, de var faktiskt bra på riktigt. Och vi brukar ju säga det liksom att det, ja men bra kanske, men ett barn av sin tid. Och det är ju väldigt få människor som inte är barn av sin tid. Så där, en del kan vara lite före sin tid till exempel och ha förstått liksom vad som komma skall längs vägens gång då. Men ja, det vanliga är i alla fall att det är så att människor är barn av sin tid i en ganska så stor utsträckning, till och med skulle jag vilja påstå. Jaha, då kan man väl, ja, Netanyahu, han tycker att Hamas kommer betala ett dyrt pris, ett tungt pris för den här dödliga eskaleringen på Gazaremsan. Som sagt, det är inte så att den djupa staten är helt bortsanerad i den regionen. Det kan ni bara glömma, för så är det inte.
Det är inte ens nära. Och ja, hur de väljer att spela ut det här, det återstår väl att se, men helt säkert i alla fall att det är helt planerat det som sker nu. Det är inte ens utrymme för något annat. Och de utspel som kommer då från den här administrativa företrädaren, var han nu sitter någonstans för övrigt, och han sitter hemma i källaren kanske och spelar tv-spel också. Ja, de är ju vad de är, och de må vara vad de är också. Så, för det handlar om opinionen. Det handlar om optiken. Det handlar om att skapa opinionsbildningsmässiga effekter som gör att klimatet blir mottagligt för vidare information och vidare informationshantering i det här. Det är ju ganska många gånger jag har sagt det, tror jag nu, och det har ju faktiskt en viss effekt det här, kan vi konstatera, och det är rätt så skönt att se i de sammanhangen. Och jaha, hur egentligen är det då med det här i Sverige då? Vi har skrivit så här då angående här 107-gubben, alltså han är 107 eller Juan Osavin då. Ja, att man kan säga att tidig kontroll över den djupa statens kärna förmodligen inte hade lägst prioritet om man ville kontrollera valprocessen då, för att exponera den djupa staten globalt. Alltså, då kan då möjligen Investors ägare, det som, de här som utövar kontroll, alltså ha haft stackel på sedan även långt tidigare än från slutet av 19. Ja, så är det ju. Nästan helt garanterat är det så. Det är, ja, vad de kommer att erkänna efterhand, det återstår väl att se kanske, men ja, att de har haft kontroll på det här länge, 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 det är helt säkert. Helt, helt säkert. Och det kan man ju säga så här, som vanligt är det när det gäller de här sakerna otroligt svårt för amerikaner att lyfta den, eller blicken, så mycket så de ser det här. Och ja, jag vet inte om jag ska säga att det är en viss komik i det alltså, men det är ju otroligt konstigt alltså att så många amerikaner kan höra så mycket om hur farligt det är med ett telekominfrastrukturbolag, så att säga, i besittning av de här förmågorna. Och det är ju liksom närmast dödligt för hela universum och lite till. Ja. Medan ett annat bolag som har minst samma då, och kan man säga så här, så kan vi lägga till, har funnits på plats och på banan i princip 100 år längre till med kontroll på överallt. Jaha. Men det spelar ingen roll. Och dessutom åker de här fast för olika typer av moralisk tvivelaktighet i parti och minut. Men är inte det lite konstigt? Är det verkligen liksom ett bolag då liksom som torskar och nu växer åtal här hemma mot de här Ericsson-cheferna till exempel? Det här som gick igenom förra gången med, ja, det gäller ju det svenska, handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om de här mutorna hela tiden. Ja, det här har ju hållit på länge, länge, länge. Och det är helt säkert så att man förstod det här på den planerande sidan när man började med det här. Och ja, det är väl bara en fråga liksom egentligen om när. Men jag är inte säkert att det är egentligen så viktigt. Men det är under lång tid alltså. Väldigt lång tid är det. Och man kan säga, när, hur länge har då, så att säga, investorledningen då varit medvetna om det här? Och ja, det finns i alla fall några punkter som vi kan säga definitivt att då måste de ha fattat. Och ja, man kan väl säga så här, det är ju snudd på att till och med Stefan Löfvens uttalande om det här, we're not drunk yet, Mr. State Secretary Kennedy. Det är ju så. Det är frågan om vad det är. Han sa inte fel, inte en bokstav fel, helt garanterat. Inte att han gjorde inte det. Nej. Det gjorde han faktiskt inte. Det är helt säkert faktiskt. Ja. Så då är det frågan. Var de medvetna eller var de
medvetna. Men frågan om vad de var medvetna om. Det kan ju hjälpa. Det var ju ändå många som reagerade på det där. Man kan säga att nettot, alltså det opinionsbildningsmässiga nettoeffekten av det, kan i dagens läge inte peka på så mycket annat än att det var stackel på, helt enkelt. Det har varit stackel hur länge som helst. Och ja, de här gamla strukturerna, vem som har gjort vad, det är inte bara kung Idris i Libyen som har haft fingrarna i burkarna, utan det här kommer vara kopplat så det räcker och blir över. Sådär. Och Libyen utgjorde ju ett lås migrationsmässigt då, för att Afrika inte skulle flytta upp till Europa då. Sådär. Och ja. Ja, historien med det här med gulddinarer och olja och såna grejer, det är ju, det kan ju redan, så det behöver vi inte hålla på och chatta om. Och oaktat det så är den förmodligen största anledningen till att man var tvungen att ta livet av och det benägna svenska engagemanget och visa honom att den här, får den här verksamheten till stånd. Och den, ja, vi kan väl säga så här, det är inte helt omöjligt att Muammar Gaddafi hade ett bibliotek eller två. Och det är inte helt omöjligt att han även kom på idén när han såg de här, ja, vad ska vi kalla det för då, europeiska barnen på Idris slavmarknader, att han kom på idén liksom att den där jävla bokföringen, alltså ja, det här var alltså 1969, alltså själva bokföringen, rullorna för den här verksamheten, alltså den kanske skulle vara bra att ha, och det skulle ju vara trevligt att ta reda på egentligen vilka mothandelsparterna var i respektive land och vilka personer som har medverkat i förekomsten av de här grejerna. Alltså det var inte så att det sprang runt en skock libyska lakanskrädda lirare där liksom, och snattade barn liksom. Så var det nog inte. Visserligen när det gäller Libyen ska man säga så här, det är alltså absolut, alltså det, ja, Telub-affären och det som var i de här sammanhangen, det var vad det var. Så, men det kanske man kan säga så här också, i och med att det var det, så skulle man nästan kunna misstänka att det här kanske var liksom ett länderna emellan, någonting som har, ja, det fanns en grund till just sånt här riktig hyssverksamhet helt enkelt. Så. Mm. Och Muammar Gaddafi, han uttryckte ju att Schweiz var inget land, det är en gangsterliga. Ja, det kan man ju säga då så här. Det ligger väl vissa poänger i den saken, så det är ingenting att diskutera om heller. Men som sagt, det är mycket som ska upp nu och det kommer att mala på, och de här som fortfarande inte säger ett ord om vad som sker i verkligheten, de kommer kort sagt att få skylla sig själva. Ja, Sverige fasar ut AstraZeneca-vaccin. Jaha, då blir det ju dålig stämning, naturligtvis. Men jag tror de faktiskt visste om det där redan innan. Jag tror de har vetat det här i många år. Helt enkelt. Och jaha, vad ska man säga? Ja, det är ju inte bara, det är andra stämningar som håller på i de här sammanhangen. EU stämmer på där när det gäller det här vaccinet och de här leveranserna som inte har kommit, som jag har så att säga avtalats. Och ja, stämning och stämning, ja. Nu är det vad det är. Och det är väl inte så där kanske skitroligt att sitta i styrelsen på de här bolagen. Därför ska tiotals miljoner genmodifierade myggor släppas fria i Florida. Det kan man ju tycka verkar ju helt galet liksom. Ja. Men nu är det också så här att om man tar en sån här gammal handbok i ABC-tjänst då, som, ja, men jag kommer inte ihåg vad man fick den där någonstans, som det var på officersskolan eller kadettskolan eller vad för någonting. Men i alla fall, man fick en sån där. Och den där då, till och med där så talar man om att det här, så här kan man göra. Och så tar man upp de här exemplen med myggorna till exempel. Man ska då sprida sjukdomar och elände då i andra befolkningar och så vidare. Man har fästingar och sånt här. Och det är klart att det har ju sålts en del fästingvaccin. Det ska ju inte förnekas alltså. Det ska ju inte förnekas. Det är ju så. Men nu är det ju tur då att det
i de här sammanhangen då så skulle ju aldrig någon göra några sådana grejer för att tjäna pengar. Alltså det är ju inte glasmästaren barn vi snackar om här. Alltså, så jävla töntigt och nedrigt skulle de ju såklart inte göra. Nej. De är faktiskt inte villiga att göra sådana grejer. Det här är moraliskt högtstående och trovärdiga människor i den delen. De håller inte på med sånt. Punkt. Och ja, det svenska folket börjar väl förstå att det där kanske inte är sådär jättebra då. Och ja, Mikael Damberg, han är ju en mycket stor stjärna och han har ju ett väldigt påbrå i de här, så att säga, sammanhangen hemifrån. Och det må ju vara så, men han behöver inte vara dålig för det. Men han har i alla fall inte gjort så mycket som tyder på att det är på annat vis i den meningen. Och ja, inte otippat fick Damberg rollen som dumhetens bevarare i folkbildningsprojektet. Och ja, han tycker ju att det här bygger på att det kommer galna muslimer. Och det är möjligt att han inte känner till den här historien med Saudiarabien och den arabiska upproret där 1916 och vilken roll som City of London har spelat för det här och vilken roll som Gustav Oscar Wallenberg har spelat för det här och så vidare. Han känner kanske inte till de här delarna så mycket då med det palestinska mandatet och med Sykes-Picot och ja, freden i Lausanne och så vidare, så där som har tagit rätt många gånger. Och ja, det är ju faktiskt bara som det är nu. Och ja, han är ju försatt i den situationen här av ingen mindre än sig själv, så det är bara bra. Jaha, och vidare då, för att börja närma oss vår början, så kan man ju säga så här: bild för bild ser de underliga traditionerna när brittiska parlamentet öppnar. Och ja, det där är ju väldigt, väldigt, väldigt speciellt. Alltså, och otidsenligt är ju inte ens förnamnet. Alltså, det där är ju jättekonstigt på hela taget. Och om det inte är så att man väljer att göra det här för att folk ska tycka att det där är fan hur tramsigt som helst. Alltså, det där kan vi ju skita i liksom. Med fördel dessutom. Och någon dessutom ska ha en jävla massa betalt av befolkningen för det här. Men lägg ner nu för fan. Det där går inte alltså. Det är helt iskallt. Helt iskallt är det. Och det är den effekten som det där ger. Jaha, myndigheten stoppar alltså polisen för att lösa mord med DNA-släktforskning. Det är ju sådär. Och det är som sagt, gamla korrupta case kan sopas igen. För det finns väl ett hållhaksregister på SKL. Det här är naturligtvis beroende på vem som håller i rottingen, eller jag får säga, men eller niosvansade katten kanske snarare. Sådär. Och det är ju, det här måste ju redas ut naturligtvis. Såklart. Och ja, det är inte gjort på 5 minuter och det är naturligtvis ingen fråga som ska skälpa förtroendet för allting på en gång. Det går inte. För det här med att alla tycker att nu får jag göra som jag vill i alla lägen. Det är ju någonting som folk ganska snabbt kommer att sluta hålla på med. Det kommer alltid finnas folk som i så fall är benägna att begå rätt så dåliga saker. Om inte annat kommer det arrangeras för att människor ska istället ska be om hjälp. Och sen är någons organisatoriska förmåga helt plötsligt en bra grej att ha. Och sen är cirkusen igång i alla fall i det här. Det handlar om att förändra det här inifrån. Det handlar om att befolkningen ska förstå tillräckligt mycket för att vi ska kunna uppnå en varaktig och bestående förändring som leder till ett mer långsiktigt hållbart samhälle då. Och sen börjar det då lite med de här tvistemålen, och det är ju lite speciellt, och det är ju samma gäng då i vanlig ordning då, same old usual suspects. Och väldigt vad en del tycks hamna i de här tvistemålen, tycker vi då, vilken märklig grund till den förlikningen. Aha. Förlikningen hänför sig till omständigheter som omfattas av en uppgörelse från 2019. Ja just det, den där ja. Den där från november-december där ja. Ja just det, den ja. Med amerikanska justitiedepartementet och amerikanska finansinspektionen, SEC, alltså Security Exchange Committee då, eller Commission, gällande utredningar kring Ericssons överträdelser av amerikanska korruptionsregler.
Ja, det är ju liksom uppgörelse med justitiedepartementet gäller anklagelser om straffrättsliga överträdelser av bestämmelser om bokföring och internkontroll enligt Foreign Corrupt Practices Act i 5 länder. Det gäller även erkännande av ett fall av mutbrott enligt FCPA då i Djibouti. Mm-hmm. Jaha. Ja. Det är ju lite som uppgörelsen med SEC avsåg påstådda överträdelser av reglerna i FCPA beträffande bokföring och redovisning i de här 6 länder och beträffande mutor i 3 av dessa länder. Aha. Och då ska man då för det betala ett förlikningsbelopp på 80 miljoner euro till Nokia. Jaha. Ja. Mm. Det är väl lite speciellt kanske. Men den här grejen, det är ju faktiskt, det är konstigt nog inte Nokia då som driver det då, eller? Ja, det är ju konstigt. Faktiskt. Det är amerikanska myndigheter här nu som gör den här, så att säga, utgör den grund, sakliga grunden i det här på något vis. Eller har skapat den så. Det är ju lite konstigt, är det inte det? Man skulle kunna säga så här att det är inte alldeles säkert så att amerikanska myndigheter uppfattar det som att Nokias självbestämmande är alldeles oklandligt i förhållande till Ericsson. Så kan vi nog säga i alla fall. Utan att överdriva en millimeter. Faktiskt. Jaha, och Windham, New Hampshire i USA. Där kör de igång med en forensisk undersökning då. Angående valfusk, och det är väl inte så mycket att säga om det som vi sa från början. Det är vad som måste till och det kommer att ske. Det här med Sverker Martinlöf och SCA i de här delarna, det är också ingående det här. Det är inte sådär egentligen mycket att säga om egentligen 2014-2015, och det är anledning, finns så att säga stor anledning och inte utesluta att det här har en del i den här övningen med att sanera det svenska Indien från korruption. Och mycket riktigt så står det då i det här då med det här i fråga om att tvätta pengar till exempel på skatteparadis som Sverker Martinlöfs son tydligen har gjort, och ja, det är väl kanske lite oklart vad, vem som har gjort vad i de här sammanhangen, och vi ska inte utesluta att det här kom som en överraskning för de som egentligen bestämmer i de här sammanhangen. Det ska vi inte göra, tycker jag. Och så här lite avslutningsvis nästan då, så är det, arbetar man för eller emot, och ja, det finns uttryck som sätter språkkänslan på prov, och det finns risker för att det man uttrycker egentligen blir motsägelsefullt. Ja, mot och till exempel. Arbeta för eller arbeta mot. Det här är någonting som man måste ta och tänka på nu. Och det här, så att säga, språkförflackningen, den är inte tillkommen utan att ja, Bagge Holmberg och Welander har tänkt på det. Så är det inte alltså. Det har man tänkt på. Ord styr tankar. Så är det. Så språkvården har en enorm betydelse för hur människor tänker. Det måste man försöka ta med sig hela vägen också. Ja, när det gäller de här covidiotiska grejerna då, så är det väl inte bättre än att Fauci och Tedros Adhanom Ghebreyesus är försedda med stackel då, och vi kan väl säga så här att när det gäller genforskning, gensaxar
och så vidare och så vidare, så blir det ju liksom ett litet Umeå på slutet där bara. Det är ju så att det här kommer att landa där det ska landa. Och precis som är Arne Ljungqvist är så orolig för det här med gendopingen. Hur han nu kom på det. Han är väl ingen biokemist åtminstone. Jaha, och i Estonia har man stor övning för att visa då att det här är väldigt nära att det blir krig och så vidare och så är rädda. Men ja, det är som vanligt i de här sammanhangen. Optiken är en sak och verkligheten är en annan. Och meningen är då att optiken ska bli verkligheten. Men vägen dit är alltså inte alltid spikrak. Den får anpassas efter med möjligheten som människor har att förstå. Så är det. Med det, kära vänner, så ja, får man väl säga att den här onsdagen har ju i alla fall börjat. Och ja, jag hoppas att vi klarar oss till på fredag. Och ja, med det så tack för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och så får ni ha en, återigen, en mycket trevlig pig lördag.